har varit framme till i morgon och frametter och skalt inte här ute i vecka ofta det kan vara synter. Här först och inte så väver gott som de så fick runt där. Så är det inte här i det. Här är inte så frat som jag låter allt det. Nej, alltså det har ju varit nog snack över Arjon och det är kanske det bästa väcket du kan få alla fotbollsspelare som mötnas. Så det är framme ur här alla fyra shoulder hot kommer fram och så här alla fyra för gå fotboll. Och det smittar som vara man är snäll ut och Askvarnar som alltså är öjla näckver i det och näckver öjla spetter klackskinkar som vara man. Och spelarna kommer av Vattlen och tar hälsa kvar på annan nu. AP och så någon ljusa grön eller ljusa blå bonon. Vi omkring Bordeaux farvaren och Pjoi och så KI och KI är det så någon vanliga blå och kvite boxon. Och så för jag vet inte klart att göra alla första fyra räkningarna är en distans ska börja. Och vi två följer inte vi i öron distans när jag kan fortälja för dig. Ja, jag är så spänd för engelska fotboll. Här är Mutlis och Tottenham och tar spelar ju mot Manchester City som inte har haft undan annan så kamp i hästen Kappengrar och lite 8 i Premier League. Och i löten är stövan bortan håller 2-0 till Tottenham så det är vi står en spänning så vi här just nu ja. Så det ser gott ut. Ja, så to är lukka fein kanske sitta hemma i hus och hukta till distan som är där. Ja, jag tror att det är väl men jag väljer alltid att föra till förskan fotboll helt skott om Onkeli spelar i Sjövarten eller landet så väljer jag alltid att det är distan för föra till det. Jag tror ju steg vi alla så för distan för. Ja, och här är det så spelarna kommer av Vattlen och det ser ut till att Lota kaste är färre fram och så spela skall och till lukt till att AP spelar för att sonar ända någon från Arjabikt och kan vi väljer ta norra och halvan här i förra halvlek. Och AP ska ge bollen upp. Ja, du kan kanske lugga nämna en kvar där det ser ut som att Jankovic och Karin Nilsson spelar med värnen. Ja, tar jag spalt med värnen så jag får det snart jobb. Ja. Ja, Rowe för ju nyer och så hade två alltså Karin Nilsson gamla veteran att med värnen. Det är alltid så där hur fungerar väl. Jag vet inte så att vi har uppställningen akkurat. Men då ser det rycker också väl. Så där Jonas Stenberg visar bara han har ju spalt backer så att säga. Mest av sin karriär eller större part som kan ge mest högre männa. Ja. Och så hade Sören Samuelsen som aktiv är ju med värden. Ja, han är vi men som det brukar högre backer. Ja. Så Mivatland är så att som är Mivatland så Bar Olsen. Han ligger så här och så har det framför hade Patrick och Thomas Wille. Och så är Sjömen av vänstra kanten och Dion är högre med. Dion högra kanten och Summen Hansen är som samma som vänstra kanten Summen Hansen främst med ja. Så det Lodstaff där spaltar så ja. Ja, och distrin är som sagt börjar och här är halva minuter färden och KI har finche frispark. Och frispark har varit där och halva i AP halvene ute i vänstra borren. Och det är Johannes Bertalus som för att skjuta. Och KI center väl av första fram och emot AP Brostainon. Och här kommer det in i Brostein till AP Bjarne får botten ut ur efter Brostainon. Och botten kommer ner efter här ute i söjn i här där tog en frispark och så har botten vid utanför och här är inkast till AP. Ja, och KI spelar så vanligt vi till vanliga fälts någon alltså en vanlig plats när sagt och borsa för att alla är för mig värda stan för Jonas så annars är det samma som det är de flesta snär. AP har inkast högre med när kan mitta KI halvene. Och kunde färja vid Sören Samuelsen som ska ta inkasten. Och han tar det fram efter till Sjömen Huxie. Sjömen Hansen. Så utrater bara Holsen och så bollen spelar han vänster med igen. Och här är det Stenberg, Jonas Stenberg lite bollen fram med Brostein och här är Reina Abjörn att få fätra bollen till Simon Hansen som ströjas där hela bollen chans här prickarna för oss här att lägga till Bar Hansen klaxingar går mitten och fära stäva bollen och det är Semir Hatsibulic som
drever bollen vissar ut i bordet, og her enda vi at han får inkast, altså inkast til Kva og i venstre, så hjem. Og det er Isak Simonsen som skal kasta inn. Og det er til Pottel Kletskar, og så atter til inkastmannen, og så en lang sending i bra AP halvena, Malmøren til AP. I sender så bollen lenga lei fram og jøkken, og så enda det vi at bollen nere ved en og malet Jakwa, og her var det Mischiljen, en atterletjeng, Malmøren Jakwa var kommet ut, og bollen fyrir pomman, men til alla lokkes så var en annan kvajar ronnen atterom, og han fikk så fyrbist at Kva gjør Kjellman. Det var nær vi at ja, jeg var ikke hva det gjør det. Jeg bare slapp hoppa flere ferner, og ikke for etter noen, og jeg var ikke vant av Malmøren kommer ut, og da Malmøren kom ut, så skallet det bollen på Malmøren. Her var kommunikasjonen kjørte, en føringer og en skjerpbil også som skulle ta seg sammen, så det var ikke ordentlig her. Nei, og Abjørn Brodder Jøknon kom inn, og i Brostein kjør Kvajarnon, Søren hever han høyre med igjen. Och så släpper han in om en Kai lägger för in Brostein skjuter han flatt in för det. Kai varjan för han och tur att Brostein någon bollen för Obel efter kommer in att Brostein och så ett Kai hade bollen och så är det åter AP och här är det Dion split och så Lukas Kai får bollen från Amina här är Jalgrum på nog kör hade nog på Kletskar där ja. Och så var det bollen lagt åter till målmannen Cha. AP nej, Arjamen smärs inte bort där. Nej, tar prova. Tar fan rätt chansen för att jag kanske komma åtta just ner och så och leva väl att inte köra ner så. Kan jag viska som fjärstund när det är början. Ja. Nervöst. Majova Ali har bollen till Mujdragic och åter till Ali från Amina till Jakob Andreasen, vänster med igen till Jans Bjartal Högshem, så det på Kletskar, Atramina åter, Jakob. Och så var bollen lite fram efter Isak för rätt någon, men bollen är kommen så långt fram och i Brostein kör AP att Malmö för ut och tar bollen. Hejen Stenberg är klar att spela bollen upp loft och i in i halvorna och här är det Simon Hansen och Mujdragic med att något kan man bollen klaxingar på han Jakob Andreasen spelar när mina till Jalgrum efter han blir forter domaren säger att till frispark kvar. Vi har frispark av Mine. Och han tar det tidlig ut efter vänster söjan till Isak Simonsen. Och så är det Semir Bulic, Majova Ali, Ahmed Mudragic. Fram av Mina. Äkta koj nu kan man säga. Ja. Jo, några framåt någon är uppe i mitten. Och så ströjas den bollen här ute i söjna. Här för så bollen ut här och tar det inkast till Kvawi. Sörmundur Karlsö tar inkast, några meter fram i linjerna. Fram efter vi så i linjerna, så där Dimitri Jankovic uppe, första av bollen. Och så brukslar domaren för frispark till KOI, några meter uppe i halvorna. Dagfinn Fotna Olsen, han är Olsen då så Fotna hade ja, är domare. Kai av teacher frispark. Semir sender bollen fram Brostein til Aben. Og her stender Barer Olsen, høtt under bollen. Bollen kommer Roman Amina. Kai er nærvan, Majova Ali. Litter han fram etter, og i Brostein til Aben. Malmøren kommer ut, men det er ikke nei. Og her stender Hin Stenbergren, og han sender så bollen i vratter av Kai halvena. Og Kai bygger all opp her av Egnar i halve. Johannes Bjartaløy til Sørmund Kalsøen. Og så helt atter til Kristian i Malmø. 6 minutter farner, 0-0 Arjon. Mellan AP och KOI. Så kör bollen i våra AP halvorna för färran. Det är Barer Olsen. För bollen vissar i våra millinjerna, men bollen fer all längt från honom. Så kan gärna få han. Rönna få ett alla pilla här vänster med igen. Jalgrum efter räcker blir bollen. Och han räcker det åter av bollen. Om han har mina vid någon. Stäga så av och orientera sig. Läser så bollen stått ut i borren till Jakob Haltien. Och så är det Majova Ali. Ute syna till Isak. Tek bollen ner, så sender han bollen til Atlara sender han en 4, men han rekker bare til Gretche og en avgjørende til Patrick Johansen, og henne støkker så bollen ut inkast. Inkast i færre. Jakob Andreasen til Kari Hebran. Og en avgjør i 18 og til Danne Søyle. Så var bollen litt fram i Brostein. Ja, så er det Kajan om han kommer til men her får en avgjør, jeg sender i Dimitri Jankovic, men han har fått den atter, og det blir inkast til Kari i venstre med.
det må være Jan Spjartaløy, eller Isak kanskje, som teker at innkasten til Pottleskeren. Helt oppi i vinstra hotne. Kajan om å komme i kjøkkenen. Sendt oss bollen vel inn 4. Og her kommer Malmøren ut. Heien Stenberg på loftar. Så tveider han bollen fra seg til Jonas. Amina til Sømen Hansen. Og innfyr Mina til Bar Olsen. Sender bollen høyre med igjen. Og her det Dion Split som hever han. Så litt han bollen frem med Brostein Jakka. Og Malmøren kommer ut og tveider utan om man detta. Og Christian Johansson loftar og stender etter ved bollen. Ja, spelar hoanboll in till Danne Söjle till Chakra mest. Nej, inte största mån. Nej, inte största mån men han är så. Så där kvar som för Jalo. Och Isak Simonsen för bollen vid servicedomain. Att gör fram efter Brostein till Pottleskaren skjuter om Malmö och AB Bjarkar och så för Karin Nilsen Petra Bolton men Shirley finns det allt stöven i här men domar nu Bruksland. Bruksland från Kronwich. Ja, gott spel, gott korspel. Go då, inte var ju Pottle Ringstör så där kunde luxstöv så. Ja, gott kall. 8 minuter farner 0-0 av Archon mellan AP och KI. Men annars kan inte nog så jämnt då här till. Ja, det är nog så värre som nämnde att det förra var som det värre men ja, då var vi går så en chans att gå ner kan man säga. Ja. Frispark alltså till AP som Malmö övertäcker. Sänder bollen Mina och bollen ändrar sig Jakob Andreasen så för han Mina vinnon. Sänder han högre med till Jan Spjartaløy men här kommer så Jonas Stenberg fram till Sømen Hansen fixt vi hallen att Tromsø men här Kajar första bollen och så där Mina Sømen Samuelsen hade under bollen stack så in av vattlen här där Jalgrim efter till Pottleskar vi är till Johannes Nightel Isak Adam Isak Simonsen sänder så bollen fram med Brostein och för här Jan Spjartaløy skjuter Malmö ligger där för han första väl för han är för efter en ja nu Kajan vaknar sen det blir komma fyra spela gott allspel. Go chanser. Ja, AP renner att svära efter till Danny Silas som har bollen av Mina. Lägger han ut i bordet vänster med in till Jonas Stenberg. Och han spelar han ut till Sømen Samuelsen men han räcker han inte väl och bollen blir ut och till inkast till KI. Sarmont Karlsson tar inkast högre med igen. Och det kommer fram efter vi Söjlinjen bara Olsen hade under bollen så där Semir Ahmed Mujdragic och så var det Bruksla 4 det ska vara inkast också till AB. Inkasta med genom instrument till AB. Och det ska Jonas Stenberg täcka. Ja, och han tvärde bollen fram efter. Här är Sømen Hansen. Och så där Kajan som får fätra bollen och sänder han till Pottleskar och han ber Felder avreglerligen och tar blir frispark till KI. Frispark vill teacher 2 meter in i AP halvan ut i högra sidan. Jakob Andreasen ständer upp i bollen. Spelar stått åter till Mujdragic. Och så lyfter han bollen fram och i Brostein så AP här Pottleskar. Han får höra under bollen för upp och låter kommer långt fram i Brostein och sen hade vi Isak Simonsen för han och han att vi backlinna. Sätter väl en 4 om Malmö hever han. Ja, Kajan börjar täcka som driver alltid tar skjuta mera bollen och mer vanta migler än Arjamen klarar. Man kan inte låta ha bollen några nämna först. 11 minuter farner för halvlek 0-0 och Archon mellan AP och KI. Bollen är KI halvan Majova Ali till Jakob Andreasen. Efter Majova Ali startar några mitt och äknar i halvväg vid bollen centran efter gör högre med in till Ahmed Mujdragic. Kommer fram av Mina vinnon och så är han om att missa bollen men för han lägger han åter till Majova Ali åter till Ahmed och så kommer Sømen Samuelsen så när framåt någon att han kör bollen åter till målmannen och här nu vill bollen sparka över längt över hinna halvorna och här kapten där omvända bollen ut i Søyne av Bjarne Foan Dimitri Jankovic sänder han till Sømen Samuelsen Temjinchen Lukas Tollet så åter till Dimitri Jankovic med han som inte tröstar han färdig att spela bollen från sig till en villagare och ändå ner bollen över ut och till inkast till KI. Ja, vi såg ju det att bäge linjen röna att lägga tröst av motståndet längt upp i vallna så Arbjørn lämnar längt fram till KI och tar Arbjørn har bollen väldigt stor så får det släcka fri till några som helst KI är äckla grammar av dem. Så det ska nog bli en stor distavant. 12 minuter farner 0-0 KI har bollen Majova Ali lyfter han fram i Brostein och Abbe men här ständer Heien Stenberg och han loftar bollen. Och så för han att
Tvåda bollen fra seg, eller Gippland fra seg. Her kommer utsparket fra Abbe. Iver av K i halvena. Majova alle er oppe. Høtti under bollen. Bollen enter til Danne Søylen, til Abbe. Og han drar og lancher, men han får bollen atter, snærer om seg. Snærer seg om. Og så ut i høyre søy, og så en skåtrønt fra Dion Splitt, og han får innkast ut i Bornon. Helt ut i høyre søy, han 5 meter til så, fra Hotna Flatchnon. Og det blir kanskje et innkast inn i brostheien. Og han renner ut av motoren. Han kan kaste det lengt. Ja. Så kommer det inn i brostheien til KOI. Majova alle i første av botten. Johan Spjartal lyser igjen. Så ut i brostheien til Paul Leskar. Karin Nilsen færfætter honom. Til Abbe. Til Dimitri Jankovic. Ut til Jonas Stenberg. Langer ut til Simon Samuelsen. Så det Jonas Stenberg og Jankovic. Som i Sundtøy spalte vi på 6:30 og jeg kan være TP i Eisne. Og så det Simon Hansen og i hatt natøkken vi han sjølvan Kvaui Nils-Paul Danielsen. Og så bollen kommet av mien atter, Kajarner Hevan, Jakob Andreasen, stått til Majova Ali. Etter gjør Udiborre Vinstremein til Isak, Langer til Jalgrim Elter, atter til Isak. Bollen blir ute og til innkast til AB. AB hever innkast og høyre meien og Eiknar i halve. Søren Samuelsen, Amina til Simon Hansen halvt hjem. Og så fer vi verjan fetra botten og botten blir spalt atter til malmannen Christian Johansen. Så sender han botten spill ut av Mina. Kajarner Hevan, Jakob Andreasen, prigar han fram til Jalgrim Elter, til Isak Simonsen. Ute i venstre søye, en av 2 meter inn i AB-halvene. Legger han atter etter inn i Ekna halve til Majova Ali. Vojare til Mujdragic. Atter til Majova Ali. Og så det Jakob Andreasen som fer han. Snæra seg da, hekker seg om. En god sending fram av venstre vang til Jalgrim Elter. Så kommer Paul Kletskar opp i leitjen. Og Isak Eisne. Jalgrim hever så bolten atter nå. Reker vi noen ut i søyene. Bjør av, sitter færa, renner mann av. Og så blir han felter. Og også det var... Ja, han har det en splitt som... Ja. Men han gjør frispark. Jalgrim var nesten nødt til å drible at reka av bolten. Det var ikke en oppbatching eller noe så. Miste han så kunne det være kontroll. Ja. Det var ikke en oppbatching sånn. Han spiller bolten sin atre bolten. Så han nødt til å prøve å bjøre. Han først har funnet frispark her, ja. Gåstøvan. Gåstøvan, ja. Lykkes med et hotna spark ut på skjern. Vi kjenner da. Vel inn 4. Og botten blir skalla. Vi hadde det med Jovo Ali som fer hatt i under han bakt under malen. Men han fer stort han ui malen, men pom. Han slipper ikke ordentlig opp til. Han fer ikke ordentlig stort sånn, nei. Han en vandrer mye rundt. Et kvarter i fjerde, og Arjun. Og her framvis ikke mål kom igjen. Og skilja land at det kanskje ikke kommet noen mål i overhøver i Ørendisten helter. Vi har ikke hørt om noen ærestene. Alt dyster i det, han blir jo klokken 3. Og så røyner Abbe. Bolten kommer fram i brostene til KOI, men malmannen er kommet ut og hever finnes han. Så tveider han bolten fra seg, men Abbe i det første syftet tar som få han. Så røyner KOI å vinne han atter, og til enten stemmer neisene, og bolten blir lagt atter til malmannen. Christian Johansen. Så kommer utsparket fra honom. Lengt fram. Abjørne Fohan. Danny Søyle. Patrick Johansen. Og fremme til Dion Splitt. Og første temmen var ikke noe god. Annars han kunne ordentlig finne bolten visser inne Brostein. Han var nok så vel 4. Han er av backlinjen. Bjør av. Og så inne til Søren Samuelsen. Og han detter. Og brått spark til Abbe. Ja, er det. Og jeg synes det er klossot. Støvan er faktisk færre. Hun er ufarlig faktisk. Og så kommer Jalgrim, og jeg var bare en renner sammen. Det er bra spark, det er det, helt sikkert. Patrick Johansen tja Abbe skal teka brottspark. Spalder er 16,5 minutter i 4 halvleikje. Her er jaunleiker 0-0. Abbe hever en giltan med overleika Allegja 28 mot KOI. Patrick Johansen skal skjota. Så bruksla dommaren, så fer han til bolten. Og han skårer! AB og 8, 1-0 mot KOI. Nu 16 minutter er farner. Patrick Johansen setter bolten trygt i nettet. Ja, det kan se det är rettligt avvärd, den rettligt spännande.
Ab Malle Champions på Angon och länk Aldrin involverad att Dion ja första timingen eller nästan John är helt gå han missar han så innan men släpps in i fältet och spelar till Sören som nog inte han Maverick som är vana vid att komma till såna chanser. Han missar bollen faktiskt ut och så detta kommer Jalkman undran på Kramata så. Får ni de kommer samman som. Så ja, här var han inte man där. De måste bara så nu så här. Det var nämnt att döma. Ja, det gör bara det är än mer spännande. Ja. Men skulle det sen kunna det spela 16-15 eller hade flotta? Ja, jag är inte klar det utan. Jag vet inte jag ska kunna komma in kanske i kringvarp någon vi omkring kunde gå så gånger är stan nu går så ett kvarter väl sagt ansvar. Vi ser att det är det börjar klon tror jag. Yes, det finns så slä. Här är Achan Notter Farner och alltså AP är 8-1-0 mot Kvavi. Bollen är Ramine och han kommer i knä och Sörmonte och för ut och AP har tagit inkast till Ramine vänster med. Ja, och så får vi där göra rent åter i utvarspe och henne ut till hinnar. Det snart som sagt här är det Achan och en halv minuter färre i förra halvlek ut i Archon och står man 1-0 till AP mot Kvavi. Just Okej, ja, nämligen. Stäglon. Ja, och vi är så framvis vi har strömmen on så vi kunde bara hålla fram här vi stått här frasagt till så Anchumal kom ju i Göteborg. Nu är det kvar som ligger fram vi. Och Abjörn är så skiljer vi att på 36 finns ju brottspark och distan monter NSUI. Så för kvar ju all upp Jan Skartalöy. Räcker vi bottnen och så vill han inte brottspark sig domaren. Och Kajan är i ögonen. Ja, Kalto. Ja. Ja, det är hips som av så anknar vi det dömt, anknar vi det dömt. Det vill säga så. Men det finns anknar för straff i Luckman stöv som där. Det var Olof Salja när vi. Och så är Attemal här går Dalle. Nej, går. Ja, och vi där i Archon. Här är 2-0 till AP. Här är 2-0 till AP. Bollen kom in 4 från vänster. Och hade det varit Dion split. Över flukta bollen i nätet. Ett ser flott mål Åtbjörn. Ja, ett gott mål. Kajan är ju alla AP kött av kontrar och för fotlar för framåt och lägga bollen för som att Lavin här som Dion. Lucknade mål och Guntadalen skorar med HP sista veckan. Einar ordlar innan så ju gott mål, ett fullt mål. Ja, och alltså tack kunde akkurat samma vi 1-1 och bänt Arden och i alla som kan vara och i Arden tar vi Jan Spertal i fältet. Ett land. Jag vet inte om fältet. Jo, ja, alltså det var så inte brukslag i Gossier för Brospark men det var att han en av de tillborn här man
kanske här räknar vi att det blev att det var en Ivar Stövik. Ja, det var Ivar Stövik, ja. Luktus en brottspars vill jag säga. Ja, och Marina Ganna. Och Kajarner var i ögonen i isen innan domaren att han inte bruksleie. Och vi ser man något för AP och ja upp och jag minns alltså att det var fram här i vänster så en go sändningen för och Dion Split han ett drama hög från honom. Ja, flott boll. Gott måljobb. Och så var 2-0 till AP. Ja. Det som sagt 1-0 till B6 mot NSOI. Och det 1-0 till HP mot B8 och 0-0 och vi går till mellan Wojcik och TP. Ja, till Abes med bollen. Och tar få inte frispark här. Nils Paul Danielsson. Så där Jalgrim efter in till Pottläskar. Hagrumein till Sörmont han är i bollen. Så är UF 8 är det mot Skala. Mot Skala, ja. Ja. Bröder ståna Lucinder Aberner Lucinder mot oss ja nettopp ja och så är det upp i åter och så är batten lite på mannen han för in det här är 3-0 till AP och det var åter Dion Split vad är det som händer där Archon vi då spalt i 24 minuter och AP är då upp 3-0 emot KOI och vad är det för något ja Kajarnes norsk sov alltid värjan är torsk norsk sova jag vet inte om kommunikationen Torstand och Kjeltas under någon annan malmänner och verkligarna och Baltur spaltar in om och Anchen för ett bollen åt Dion han är först och han får lite på mannen och bollen för hoppan späcken i mål här är totalt chock av Klaxingon och ja tar halvt försvinner sig själv så det är 3-0 och ja kan man säga det har vi släppt att ta åter nu nej det är alldeles mindre trubbel att få en seger på sjursen det ska inte brötas gå så Kajan viska att han är nästan mål inte fjoltstund men Elvin kan det sitta inte räcker på en annan och smart checklas och sen den vatten någon så ja men kanske det som Kajan ska kröchas när var nu till det här halvmanna ja ett Ivar Sammanna ja TPL som en helt stand Göte ja så annars vi vill inte vinna här så får jag ta det på första plats så kan det komma ja Ja, detta är ju Anchen vatta till så pura väst 3-0 till AP och jag vet inte alltså till inte till AP vi evolutan i spelet. Nej, ja faktiskt är mål kom på 7 ja är väldigt simpelt snart svävar alltså tar släkt inte out där för att bollen som kommer in tar lätta bollen springa eller hoppa
Och Abjörn tar gärna så att allt du tar prova att effektivt kommer ja, finisher ja. Få så bollen där. Särskilt att Dion Split som är han är klarer. Han är klar att ta en en chans. Det visste jag nästan Gunda Dalle för veckor sedan. Ja, men då kan man gå se att Tottenham att Jonas Flint inte är här som han står med och Kajver. Han är tydlig att sköntar här på men jag väntar inte att det för att Mesta så väl. Mesta så väl som det här. Men så vant det är en föringrustande mål och så med varandra är en amerikaner och en serbe. Ja, till kommunikations Det ser så snart ut för mig. Jag ska inte nu har jag det ska det snacka om men det ser så snart ut för mig som det är kommunikations trubbelagar. Ja, så är det Kajs som räddar och får bollen in i AP-brostet med AP-värjan för bollen ut av Vandalaj och ut av Vattnon till inkastel KI och till så Tichem. Och där kom in i brostet och KI och Isak Simons att backlinjen så Malmö har trubbelagar på fläskar för bollen och så är det 6 här Sarbok som skorar. Så har KI Sverige att vid det första målet. 22 minuter kvar KI all upp ända vi att högerbacker Sörmond Kalso för skåta bollen. Han sätter han i nätet och byster ena bollen till KI. Ja, nu kan det brytas KI kan komma åter så han den näkt efter att få mål så kött hjälper av myntliga väl på stövna. Och ger väl en största tryck till det kan bli till. Målet kämpar sig och onkon där till sånt där trunka spel eller kan man kalla det fälten där och så knappt blev han sendt för som Brostan här som kör mot Pura läser och trycker och skorar akkurat mål. Hatta mål kan för visa sig han också avgörande för om han chansar lite tror jag. Ja. Nu trycker vi på att Kajarna mot trycker på Miracle äventyret tar till för att till 1905 står i MP var 8-4-0 halt i norr Klaxvik och ända vi Kaj vann handisten korsne. Det är också så vi skulle först det dockna Kajarna mot. Det är en tøym efter spelare så det kan hända så myntligen ekvast en tøym efter så vi kan bara flytta när vi ska för uppmålaren hålla att så står man kanske hålla sig i 2-2 till dem så bröt det av myntligen så vant jag på nästan för ja. Fyra på sig på visst det har hänt men de mot så ser man mer jag går till inte snacka om alltså det åtta några själva fotbollsspelare är uppskåra 3 mål. Ja, det är väl igen 22 minuter farner och i förra halvlek vi då finns ju 4 mål det snön och det är 3-1 till AB mot KI. Men alltså KI har akkurat skårat och det kan så eller så för att visa sig är det också avgörande för 4-3 när KI. Är rätt mentalt att här var det till att hålla och räna. Så spänningen är verkligen så fjärde över övrigt. Det är nog först och främst tror jag att det är snägt bättre än. Vi det släcks kom till hålla igen. Det är helt kvarter efter den. Och KI är attrial uppe och KI över fryspark helt när vi har något platsch. Att den går stöva. Och tar sända allt för fram. Jalkrum efter center bort till Melin 4 och Abjörn skalla bollen upp på loft och så här är fryspark till AB säger domaren. Ja, det är nog pottfläskar som renner oj omkring här i Vacheland. Hur ligger den här? Man tar vara kvar, Karnelsen kan ska. Ja. Så pottlen. Nej, det är inte, ja. Karnelsen han kan konkurrera, vet inte. Ja, så det är short. Kanske det är Jonas Stenberg. Det är säkert Jonas Stenberg som ligger, ja. Så kommer där inna vita om par få. Ja, förrän står utan ständer här och ser i kördan och pott som redan fotar för pantoan så han har ju orda varse fyra stöten så tar fram man ofta också vilt. Ja. Ja, så här är stäcker i spelen och nu med att räna att få Hjaltesen här Abjörn och fötter åter. Men han är ju på foten än. Han lyckas. Men nu kan det för vara att han ärnas så fratt att han ja, vi switchar oss ner och Kajlagarna kan gå och slå ut i armen och så. Det är ju helt nökt vid stövna. Det känns ju alltid nu. Jag vet inte om de skumpa ansvar till någon annan eller vad det gör, men det är alltid så inte så stövna. Nu må de utla ta ansvar. Men vi tar att Asgården har inte mist mot i end här. Nej. Tror jag så kvar i fjärfarner. Så tar pastor ska inte lägga efter och göra för. Nej, det gör nästan omgående ut här. Det skall de tar pastor inte är det där så. Det tar tryck på det helt säkert. Det var Jonas Stenberg som var skatter och han tar av Tichan utom först syfte. Så spelet till Jopader. Simon Hansen tror Ape. Det var inkast till KI så där. Och Sörmund Kalso ska ta inkast. Det är Nakamitta Eknar håller vi har för mig. Han tar det åter till målmannen.
Solen skoiner här ute i Arjon. Skoiner en iver AB sälja. Men som skoiner väl lägga någon Solen, men Techan är halvvägs center ut i vattnet, men annars är det finaste väver och vi tar underhållt Eisen samliga. Ja, man kan folk tro att AP att han får ju mot 8-3-0 ta Anchen. Nej, släkt inte drömt då. Huxar om stövn och där är ju där haft trubbelagar vunna gadister och jag vet inte vad det har vunnit en kanske det var ju så knappt det ligger 3-0 8 mot förmånstar kandidaten så här vi ska ha smäck värd men så säger fotbollsrösten det är det som gör det så spännande allt kan hända man mantar och gitar och men ofta händer det förskällt annat. Vi är ju alla på tar tagga sig fram till bollen vänster med in och Isak center i fyren. Sören Samuelsen fär så bollen ut från åter och så in åter Potläskar här är att backlinjen räcker ut ur bröstarna vid bollen och lägger fram sig åter till Semir allt igen. Så lyfter han bollen in i bröstarna åter och Abjärn får han tur att det helt av Patrik och så är det Jakob Andreasson han räcker. Oj ett väldigt skott och en fantastisk bjärgning. Fast en standande. Ja, mentligt gott. Hejen Stenberg en superbjärgning. Man är fralös skott för Jakob Andreasson. Ja, höckebollen han är för upp i hotten då alltså. Det som var gammal då säger upp i tröjkanten så hatta kunde akkurat det samma vid 1-3 kvar vi. Det måste det bjärgning hejen. Det måste vi säga ja. Ja, och annars så som inte gynns så gott upp och är så hejen spalt gott. Hejen har haft och hotten sparkar kvar är färdig och man tar här så bollen bort utanför Brostein nu och till Jalkrön som häver han och lägger han från sig till Sörmont och så är det Isak som häver han aminen. Lite bollen åter fram och ball upp. Semir tar han ner och tar Brostein lägger han färdig till Sörmont tar med in. Och Sörmont lyfter så bollen fram i Brostein så upp i här näcker Majo Valli där Potläskar här Malmö kommer ut men tar Brostein till Dimitri Jankovic för fått någon dran. Ja. Får jag lägga upp under öl och trusch nu så tar alla så här på så smala träd så då kommer en ordentlig in till distan. Ja, sannliga vill öl när vi är få andra målet. Här är det 4:30 minuter färre nu det förra halvlek och stövan är alltså 3-1 till AB mot KV. Men Kajarna är det bättre nu allt igen. Vi måste se han här är det vi Ivlotan här och bollen och så känner jag. Ja, spårningen är Kajarna kan du vara värre. Nej, jag hade det här samma något i Ivlotan. Ja, alltså kanske är Kajarna det bättre liv som man tänker alltså eller AB per skora. Det är det. Så är det Apjärn som har bollen. Malmö över den Hebran. Där har man gått Malmö. Stenberg. Ja, han har fått gott kaffekar här. Och bollen ändrar till Dion Split. 2-17 till Ape och höger med och han lyfter in 4. Och här kommer Søyme Samuelsen. Och så ändrar det med bollen för åter in nätet. Här nej, jag håller inte bollen ut ja. Han vaktrar. Tar Evas håll linjevaktaren väl. Olof Salju Eva kan han Han börjar renna ut någon minus så knappt stoppar han och pojkar in. Ja. Alltså bollen för målet och det som hände det var att Dion sände han in 4 till Søyme Samuelsen som lägger han flatt in att där. Och jag vet inte vad hände här. Søyme var Søyme Hansen var han som skorade i går. Ja. Men tar Søyme Samuelsen när bollen verkligen värderar att han var ute igen. Så vi såg det så ja, det här det är. Men alltså han outgör hon fettligt, det gick nog så kont. Ja, det viskar som Linneberg var i vad kan han skulle göra men. Ja. Apjärn Renater. Vi såg ju så att det sker från man ute det ta vi inte kan värdera så. Men Abjörn gör det inte några silveröl. Nej, det gör han inte. Nej. Det är nog värre andra lag. 35 minuter förner. Här hämtar ting och sätter här ute i Arjon i down. Heter annars var det så gott alla. Gott spel så Abjörn. Annars något längre att det är ju alla på men hesa för spaltet där så väl Jack Norda kvar Semir. Jo botten och räcker fram och i vänstra bor så är det Jalgrim efter som färdan. Jalgrim sitter färd och attra backlinjen lägger väl en 4. Och så har botten ska vara upp i loft och man kör i Hebran. Ja, så just Sörmund frispark. Goldkors till ja. Hade fullständigt onödigt Sörmund. Mamman är läck för bollen. Hur länge han finner bollen. Han ränner fotar för nu igen och fullständigt onödigt. Han får nu pura rätta goldkort för det. Fullständigt onödigt. Hejen Stenberg blir lite chante. Ja, han är längst han finner bollen. Och så spårningen hur stövar ner till honom. Tar måste komma in och vita om hon tar få Hejen Stenberg av försträtter. Ja, men han är väl en avgörande spelare till APS nu just nu. Ja. Han är så faktiskt väl. Så det är väl en rinker missar chat om så där men nu är det inte så allvarligt. Var någon det. Därför han nog vara några minuter lagt det rätt vant till här och i ta 45 minuter i farnet. Det har väl några städer nu. Ja, det är väl en onkel jämt för så tjur. Ja. Gospel manager Abbe går så vidare för.
30 minutter kjøtt farner. Og en avgreit hos tilstenter til Hein Stenberg. Det regner etter her noen som regner å hjelpe på han. Ja, det var faktisk usalja bort av Sørmund altså. Det kan man stärka efter. Man är nog så fri över. Man ska anse efter att komma under där så att det. Ja, det är synd alltså man är så där fri så det bör för alltså för nej nu kommer det gå få skum på så men det här var Malmö ständer helt i bollen och eller hänger i luften vid bollen häver han och så ränner han bara då. Ja. Men han är klar rätt. Och han tar själva frisparken. Från Amina, bollen för Obloft och Ahmed Mudragic Chokai hade Johan Patrik Johansson så igen så där Mudragic åter till Jalgrim efter vi är till Potläskar. Lägger han högt med och så kommer Simon Samuelsson i mitten sänder bollen fram och Kai i halvorna men här ständer Majova Ali färran ut i bordet till Isak åter till Majova Ali så fram Amina till Jalgrim efter men så kommer Abjörn i mitten Dennis Söyle han vill syfter om Kotler men domaren lite spelgänka Kai för Jalo Isak vänster med Center flatt in fyra, Abjörn får bollen ut från åter. Och här är det Dion Split. Men han missar bollen här i Borne Kajan får han färra i all upp så det är Jalkrum. Här mamman missar bollen, missar backen. Och så blev man så en rolig här om den bollen och Abjörn får han bollen Urisen här trångan och fram efter Söjene och Ivera Kai i halvnan. Och så är det Majova Ali som sätter högt under bollen till Ahmed Mudragic. Och så är det Jakob Andreasen som färran. Och tar bitch upp här och ägnar halva. Går 38 minuter farner och i förra halvlek. Och stövan udes någon 3-1 till AB mot KAI. Ja, så Kajan så skulle helst finna mål Arne Hollag alltid räknar vi så vi trubbelt fått 2 mål innan till 17. Ja, det faktiskt jag tror ju. Det skulle jag tro igen. Helst finna Arne Hollag och gå så ja. Ja. Och så inte till en löt efter den. Ja, jag vet att jag kan hända så knappt jag ska komma med alla. Så jag ska alla Kajer haft goda möjligheter. Ja. Kajer sitter som söjande AB kom patron eller Kajer sitter det som för så vid alltså. Men det var så en stöve här AB fick hem mål. Det blev så kallt så tar är framvis vanda mycket. Ja, så här var ju så männare alltså Simon Samuelsson har ju nekvar rutin han kan next thing där spelar det och nu vill jag renna Eul Salavel i Egypterna och för Elringar här då så det är också farligt. Så här var det Simon Hansen som gänger här. Han börjar så visa mig världen så att han och han är starkare och dricker dröja spelmöter. Så tar få sånt på sjuor framåt här. Vad det är. Björn har bollen. Simon Samuelsson Mr. Main. Och stäcka så sänder han bollen fram efter. Så att det Dion som ränner in. Dion. Ja. Och så för Stenberg till bollen och Malmö kör ut det har hotna spark till Apple. Chanser på så långt och Kajut värjan töver då får ju bara fädra bollen och så att det spelar bollen in i mitten på mivärarna. Här är inte i läge mitten som mivärarna här och ta finner öppen målchans på sjur. Vi såg att Lishi Barnchak och Jonas Flint Rasmussen han är startar tutning. Bara att han inte är det. För sen hur han och till nog till att han styr och dirigerar och snackar och bestämmer hur Gustav ska se ut. Ja, och styrningen har ju inte varit så inte. Nej, det ser ut till att det är trubbelöst. Att det kunde gå här på någon sakta som jag målar rätt nu. Hotna spark till AP. Dan och Söyle tar det. In fyra och bollen blir så ända så för fått några Jalgrim efter så sänder han Amina Karin Nilsson sänder så bollen fram efter och här är så Sörmund Kalsich Chokai första bollen så det Jons Bjartalöv och så kommer Simon Samuelsson i mitten för att slå bollen och sänder han in i Brostein och här räcker bänt och Naunan Chaucer Simon Hansen och så vinner Abjörn bollen åter och till Dan Söyle som häver han högre med in spelar stått till Sören Samuelsson framåt till Patrik Johansen. Iver och i vänster söja. Vi hör kommer Simon Samuelsson fram vid, men han är närke bollen och det blir inkast till Kavi. Ja, vi aldrig så just att Abraham lägger av mindre än 4 och alla närtestund tar vinna ganska där fest i alltid av sån här Ivar bollen och tar lite arbete av mindre harsh för sån dysten där. Det kan man inte ta sig åt. Bollen är då en Kavi halvene. Vi tar va 4 minuter efter det vanliga läget tog här i förra halvlek. Tror jag att Laben. Kvar bitcher upp här och äknar halven. Ahmed Mudragic räcker fram Amina. Lägger han så högre med till Sörmund. Sörmund för så fram vid botten och letar han för sig till Nils Paula Danielsen och han snöder så en mot lägger han över Carlton Kotl och tar det frispark till Kvar. Ja, det är nog en så rätt att Jonas gör att här.
släpper om Böglin så. Ja. Han gör lite frispark här. Frispark till KOI helt ut i högra söje. Naka mitt av AB halvene. Tolli Sövan kör KOI att få frispark i. Och Jan Spjärtalöj rockning vid en han som ska skjuta. Neckfuck in i bröstan högt in fyra närmal någon. Och botten vill skalla upp i loft och Malmö kommer ut och loftar. Så center Hagen Stenberg bollen längt upp i loft och Iver hinner halvorna fram till Dion Split med här som Isak Chonon och bollen över ute och det blir inkast till KOI. Inkast till KOI, ja. Och Jalkrum efter, högt under bollen. Karin Nilsen. Och så kommer Kajan i mitten, här var bollen. Majova Ali till Semir Hatsibulic. Jalkrum efter, Semir efter, kommer Amina fram till Pottfläsk här. Och han är inne i mikringen och sänder bollen högt in till Sörmont. Och Sörmont lite så bollen fram i bröstline till Ape. Sören Samuelsen för fått under bollen. Bollen ändrar Amina. Majova Ali Hevran. Lägger han ut i vänstersöjen till Isak Simonsen. Så är det Jalkrum efter. Jalkrum prickar så botten från sig och här vill en kajar Karlsson Kott och tar vi frispark till kvar igen och går stöve 2 meter utanför bröstline. Fiskar synd löj att frispark här men. Ja. Det var man helt undan eller kan göra det där. Ja, but stöva Java frispark faktiskt. Det var synd onödigt allt. En god stöva till kvar frispark 2 meter, vi ser 2 meter utanför bröstline och synd ut i vänstersöjen. Johan Spjärtalöj ska skjuta. Vi tar 1,5 minut efter det vanliga läget och här i förra halvleken. APR 8 tror jag. Ja, 1 minut efter det vanliga läget nu. Och domaren fyrräkar så här det frisparken så brukslejan alltid. Så kommer frisparken Johan Spjärtalöj lite han högt in för dem och så attra backlinjen man jobbar alla här men så är det Simon Samuelsen för sent bollen från sig till Danny Söyle så för Api och Allop han räcker fram efter vänster med Narskas Minen stäcker av lite så bollen till Simon missar så bollen Kajan från åter Jalkrum efter in och Minen till Johan Spjärtalöj man jobbar alla Skiljer ordentligt frisparken till KOI det var sparska åter målet och här vill att det ha ankrat hette in att det på tvärs att det var inte alla grundingan är för två ja, det alltid allt han lyckas så borde Kajan vi lyckas luftstarkare som Arjamen vi syns starkare de flesta av dem står så ja nettop det är sikta efter att det stånk att ja också nu ja la trumma att det stånk och så ska bollen in att det blir skulle skalla på mål härifrån som då ser det ut nej men det ser ut som det bevisst att ja det tror jag sparka flyr såna här och det så skiljer jordan för man sparkar så man kan skalla på mål ja så för töjna vi det ute och för att söka kvätt chef det ständer och chef någon och halta snällt för mig 2 minuter vill lagt det rätt här är det så jävla förrän som är 2 minuter vi tar med stäcken om vi då har. Ja, det är det, ja. Jag helt att det var trutcher med så läge. Ja. Men okej. Och 2 minuter är så spalt nu Kai för sig alla upp men vet inte om det Blue Man Spark. Det Blue Man Spark. Ja, gott väl spela Jonas. Ja. Helt Sörmont ska köra 4 så fan att regligt skomp som man färs just snacka så. Ja. Det är Låt ner det väl spel. Manspark till Aben. Och tar med det. Kajan får han. Jan Spjärtalöj med hästen så. Det är nog inte gott för Abe att Stenberg. Att skala för. Ja, ja. Nej, det är det inte nej. Nu är det inkast till KOI på Eknar i halve högra med. Och Nabeno till längst tid hinner med en långt framre av att men Aben har finns ju västra botten. Och det är Dion Split som hör han ut till Simon Samuelsen. Så in för jätter i hitborde. Här ska han ja, han räcker för den. Nej, han la inte väl. Simon Hansen la framre. Inkast till KOI. Jag vill spela i betyna 2 minuter var lagt att trät och han 4 minuter när time på man var färden. Och Kajan har bollen och Eknar Holde Mudragic till Ali och Isak vänstermain och här är så en närmast som med bollen och han får ut till inkast till KOI inkast till TJ
Jalkom Elter för till strax botten. Han är han ute i barnen. Men så kommer en Abjar här sören lag var där. Tar bara tvåast med bollen här och bollen huset vill ute. Knockar Nilsen, ja. Carl Nilsen kanske. Okej, ja. Han starkar. Så jag syns han också trycker här. Ja, jag hade det såna när det så tävlar han. Nej. Det gör han. Gott stövfest. Ja, han är myndla starkare på andra maten till Fire som klarar skompan här. Ja, var ju synd tog ju nekvart han defensiva kraften av Miva till Johapi. Ja. Han hade i station John alltså han starkare och stuttra på han koppar då spela så snä. Ja, manspark till Abbe och så också jag tog in för över ute. Att han heter mansparken. GD, ja, han bruks line nu. Tack för fotna. Halliker ute och i Vika och Archon. Och här är stövant han att AP är 8, 3-1 mot KUI. Tack har vi stått det som är hänt. Så är det alltså det var AP som lejer 4 som är var vara 8-3-0. Först var det brottspark, sen där onödigt ganska brottspark som kom, men brottspark var det och Patrick Johansen sätter bollen tryckt i nätet tar sig man måste vara färdig. Och så är gott att anlopp till AP stått efter att Kajarner var och Archer om att domaren inte dömde ett brottspark till Terra. Och som öjen för AP och anlopp och bollen var spalt väl in fyra vänster och Dion split vid en frånlig fluktare sätter bollen i nätet till 2-0. Och låt oss säga att det är ett misstag i KI-värden som berusar att Dion split fick lite bollen upp om Malmbergen och i nätet och så var det 3-0 och det var totalt kaos tror KI. Men stått efter fick där bäst en avon ta och i ett och anlopp nu så att han ända vi är Sörmund Karlsson sätter bollen i nätet till 3-1 och så ska alla KI har haft goar Malmö-läkar omfratt heta Malmö men Abjarner har varit Raster och Dryckver och Malmören Hein Stenberg har haft fina bjärgingar uppe i mittelnäsne. Men jag vill säga att här är chatta skiftar så här har vi snackat Malmöläkare och Kaj har haft de flesta ihop sig. Ja. Abjarner har haft bollen i mål ena för det tre men det var så kallt då så Abjarner är vant med klar men Kaj sitter tungt att dyssna då men till 2 mål till faktiskt 3 mål att få i sätten alla. Det kan göras. Ja, för jag vinner skulle ha 3 mål och men så jag hade inte att alla skiftar än där men alltså hvis vi tar distance så är det också löjen dyster att är halt till att Björn kan ju köra det bättre lige tar jag spalt bättre fotboll så det är inte löj att AB kommer åt av 3 mål någon men AB är farlig blåa farlig till jag köra värjan är olycksalja passiv i nekontinkon och så ger det till att AB blir farlig och har finns som mål på sig. Och ja, jag vill bara säga att saknar av Jonas Flint Rasmussen man vill öliga stora rann kör vi. Och det som är halt är Legend är att snacka inte nå väl samman eller samma mål. Nej. Fint vi kommer åter ta i sättning halvleker. Börjar här ser spännande nu, inte minst kanske att öron, inte minst Göte och vad det här för ända vi. Men alltså AP avvanta 8-3-1 mot KUI nu halvleker och Archon. Och så skulle vi få tack först hos tillständer i att en hindes någon nästan. Görs väl Maria.
Ja. Kare, vi skulle kunna färra över klara efter. Ja. United har varit akta. Ja, det var ett ja. Ja. Och bara snackar sån så stund. Sonen som är äldre, han heter United-spelare. Nej, Peppare och han sätter United neckva chanser. Flöjder chanser alltså. Borde ha sig vunnit. Ja, kom, låt oss komma börja. Ja. Ja, kanske bara jag någon. Ja. Ja. Nej, skruan. Ja. Hörde jag också om det. Nu är tillstånd rätt att spela Gus. Jag hörde det sån som man säger då så på neckma Florman. Ja, och så är det väl att det här ute i Arjon och här är distren la sättning håller akkurat blåster igång till distren Arjon mellan AP och KI och stövan är som sagt tror jag till AP mot KI och man och skiften. Ja, KI har rätt att gå så. Nils Paul Danielsen för ut och hej Klaxton kom in så här kant och ja, jag var ju inte bara liv så här uppåt nu så där lite att för ett face system när vi Jonas för förningen i alla börs med spel alltså. Spännande att veta vad händer här så första kvarteret ganska om vad ska hästa om mål också kört för skulle melda sig ordentligt till att kunna vinna det nu. Ja. Och så är AP eller KI räknar för att all upp vill jag. Och ta konkurrens vi en gossier det är mest närmast om med bollen och så botten blir ute och så är inkast labe. Och här du sätter hålla inte spelar AP in efter mot Utland så efter mot bygden väljer till norra halvorna. Och tar här var bollen ute i vänster så gör mig in i här och så får han åter ut om och nytt inkast. Kvar ska kasta in så är mot Karlsson. Åter till Ahmed Mudragic. Ja, vi såg ju inte Aberner för backa Niklas Graftravatn. Det är släcks längt fram i pressen att vi backar halt till linjerna här. Arndal är pressa gå. Kai har bollen Eknar halva, Majova Ali, Mr. Main till Semir. Och så det fått fläskar, flyga bollen till Isak, men han sätter ju fötterna rätt akkurat där. Ja, det var gott, faktiskt gott spel. Ja, han får inte fötterna passa ordentligt. Han var inte ordentligt vid på där. Annars kunde jag färre till strax här, Mr. Main. Inkast till Abben, Søren Samuelsen. Fram och hinna halvorna, Simon Hansen, så är det Danny Söyle. Och vad händer där vi tar spela samman syna mitten vi har att ta och så för Simon och Jackman så läcker Isaksen ner och crusher botten från honom. Abjörn kommer med en trustig här på botten åter, men Kajan har han. Och så åter nytt arbetstrust och frispark samstundes. Frispark till K och ut i Mr. Söje och Eknar i halva. Jakob Andreasen tar den till Majova Ali. Och så är det Ahmed Mudragic räcker vi botten fram av mina efter gör fram ett fotläskar spelar först vi är i Hein Klaxstein och botten prickar fram med Brostein men Annek Fera sentingen annars gott spel så kvar. Gott spel så kvar ja så nej var i Hein Klaxstein så är Potter haft inte eller Johannes. Han har haft som fria målchans. Så Allen som är sen bättre. Ja. Frida alltså 30 minuter för ner här och sätta några läge. Och Archon Solen Squinner. Det Archon och en av de goda fotbolls dövnon till Weber här ute. Neckor och askårar, ganska ångat och så neckor och askårar till fotboll till Archon som är där. En rikve av Klaxskinkon. Och tar avtalner, tar vill jag så Jamal. Och tar Druva, KV. Här är bara att agera och till att leva. Jalkrum efter huvudbotten. Näka mitt 4 och AP halvnen. Vänster med till Isak. Och Isak spelar till Majova Ali. Så ut till Johan Spertalöj som är helt ute i vänster. Så spelar bollen in i Brostein till Appen. Och Jonas Stenberg. Ja, Kajan lägger högt trust alla pressa, alla tunna och röna och
Jag kände mig lägga så får det chans på sig helt säkert. Ja, och här är så malspark till Ape. Men så vet du vad så har vi inte skor än, så måste Pepe. Vill vi här att telefonen jamar här och så en ständer ju väldigt till en så kvar. Nej. Och när så ligger till att täppa så så står han inte gröna västarna kan man säga. Nej. Men Washington har så på 6 nästa ungefär och KU har vi 8 tror i Klaxvik. Det är månader mot Ståle kan man säga. Det är han helt avgörande ungefär kanske ja. Ja, det som då ser ut över lötne ja. Vi ska snacka särskilt Henry och Göte. Nej. Så det Abben. Simon Hansen vid botten. Räcker väl vid någon. Släpper och tar om en matlagare och driver vid botten. Hever så Dion split vässar. Letar han botten höger med väl in fyra. Och Malmö Simon eller Christian Johansson heter han. Nyryck nöjene och loftar botten hever han fönner. Tvådran för oss här. Hegen Klackstein. Räcker vid botten. Fotla fer ut efter vänster så höger så ger han stäcka så. Och väntar så fer han in om millinjerna och botten spelar så in efter till Jakob Andreasen. Och så är det Sörmonter Kalsos med över höger med. Sänder botten fram till Potletskär. Potl hever så folk visar höger med till Hegen. Hegen hever så botten ut i höger så ränner sig det fera. Fotla fera och man och i hattne och man har backlinna och här är han i hattna tycker vi ända här APRan och tar lite om man har kvar nu här. Halt där hattna för det ja. Vi ska ju som det luxstande fruspark här. Det var ju Linneberg väl så bara de hattna spark. Ja, kanske ja. Det var för skilt vet jag. Jan spelar då för ut att det som också överskans på just det kan ju nötter att spänna alls på mer och mer och kanske få mer och mer folk fram. Kan hända så vi kontroll av någon. Ja, här kommer en gott hattnarspark in men Hejen Stenberg kan trycka i mål och han loftar väl och helt bollen. Ja, kan hända så vi kontroll av någon. Ja, han tar kvar för. Ja, det är ja, det kan ju börja att flytta folk fram efter så. Och Abraham har sagt att det är vandamikler kontroll av. Ja. Här är det 6 minuter farner. Vi sätter med highlighten. Och AP är 8-3 mot KU i Archon. KU i Hobart. Ja, jag skulle gärna och målet kom nu i sätter med highlighten. Just väl Maria. Och så är det AP åter. Och botten blir sänd väl en fyra och Simon Hansen skjuter upp om. Ser det gå stöva. Väldigt chanser till AP. Så nu är vi löt med Washington nummer 8. Ja, Washington är väl också 8 mot Tebbe. Så det kvar vi väl en fyra och botten ska la upp om. Ja, 6 minuter farner och här är alltså tror jag till AP och AP har en stor Malmö-lag nu och Jan har visat bara att det testen till säger att det kan vara kvar för att trusta en ekko för att spela sig till Malmö-lagar men vanten är alla tvåna för att AP för remote all uppe till Sovjet Simon Samuelsen och Jackson vänstra med Iverom till Simon Hansen han är öppen för Malmö. Ja, han var ju skorare. Han hade så kallad 100% chans. Ja, han var pura laser och han sköt på. Ja. Men stora Malmö-lag. Jag kunde nästan avgjort det. Ja. Det borde gå så att avgjort. Så det kvar efter allt folk nästan ivriga AP i halvan. Bollen blir sänd fram till Potletskär. Och så där Simir innan till Pott. AP kommer mittlen får lite bollen upp i loft. Han kommer ner på utan Frostein. Och bollen kommer ner här nära mitt och AP i halvan. Kajan får han Jakob Andreasen. Och så där Simir räcker bollen Narkas Frostein till Isak. Och Isak åter till Simir. Fram i vänstra hotne tar bara spela botten samman sina mittlen så när det kommer så är 4 att få sent den 4 och Isak centrar väl en 4 och Potletskär och så åter Hein Stenberg en mästerlig Bjarking. Go Bjarking så här igen ja. Ja, jag bränner av Kajan i nästa för bränner men nu ska det hända också så att Kajan ska helst vara styr på just för att komma ut av stövet och själva kunna avgöra förmanskapet. Så ja, det visste ju stå när som ner så är Washington Crusty framan för och så kommer tar vinna såna distru så tar FM vinnare. Så. Ja.
Ja, vi får ju köra spekulera man alltså till 2 steg om månaden som är då. Ja, jag borde för oss från omvisar. Ja, som nu är. Som då var ner, ja. Men vi så kan ju klara en jaunlag. Ja, så kan ju är något mal bättre. Ja, och hur månaden normalt stöd så då ja. Ja, kan är en 5 mal bättre som minns rätt. Ja, och det här som till inte innan nu så störst och så. Nej, maler tar kan till fisk. Här är Kai jag luggar väl bättre innan nu. Ja, och maler tar kan till fisk och så halt är att mest skora mål i den nästa, vi ser minns rätt. Ja. Hotnans sparkel Kai, Jan Spjartaløy skal ta. Och här skulle det för komma. Väl in för det. Och Bottröber skallar mot mannen och Bäntus vinner och här flickvandet har man jobba alla han la pura cheflätter här och skallar med Bäntus vinner. Han blev så mycket för större och lugga färdig orda storsport någon så. Hvis ju Abjørn inte var här så närgången kan man säga så han kunde skalla bort målen så. Knapper 20 minuter för när det sätter en halvlek ut i Archon och en är stövan uppbrött kvart Malon Viviker AP är 8 3-1 mot KAI. Och KAI har bollen av Mine, spelar fram efter till Semir och så vill frispark till KAI och Miare AP halvene. Dömt mot Semir Hatsibolic, han var fälter. KAI truster. Tar av skont, tar skulle ha mål. Men AP har faktiskt haft den bästa målmöjligheten. Ja, nu har alltid Hesenberg ganska utomordentligt över det. Nej, inte nästan lika gå. Nästan lika gå. Jag på fläskar. Hin Stenberg har William Brandt i målen och AP har haft flera gåvar Bjärsingar just nu. Och så är bollen av Mine, kvar förran. Det är men det har något man och det är Daniel Söyle som kör frispark mot Jakob Andreasson. Han tar själv frispark i centerbotten höger med in. Vi så kör som det att Abjørn arbetar hårt och tar. Ja, och så är det Jan Spjartaløy som redan får fätra bollen här att Backlund men Sandvichen. Abjørn också förnuftig eller skillar på Tamadan tar gör nog sån smart frispark att tröna bråta rytmen så kan ju inte igång i rytmen att spela så. Jag förstår det nog snägt. Och tog en gång kvar affär halv minut kvar affär per frispark så. Ja. Målspark till AB. Och Hejen tar sänder bollen ut av Mina. Och Kajarn får han. Jakob Andreasen, Jalkrum efter vänstermen. Och så är det Semir Hatsibolic, Karnetsen koppar honom. Ja, och då så vi frispark. Ja, hattar man frispark. Kanske vid går så. Ja. Thomas Herdisch. Men spel helt fram och dan nej, Dion splitter så bollen. Stäckas så räcker han vid bollen om han efter högermen. Han räker och hotlar för. Och så kommer Isak lägger sig ner. Glöjande tackling. Krösar bollen till så får han hinner vid någon. Hotlar för fram med Mina. Så letar han bollen från sig till Jakob Andreasen. Så är det Jan Spjartaløy lite botten för att göra. Så är det Karnelsen och Abbe Ferran. Center han om mot Mine. Jakob Andreasen och Kai Ferran center in att Brostein och AP och så ser domaren att det ska vara frispark till Ringstova. Hot för och Lutus inte för tydligast det. Han vantar aldrig in om så. 12 minuter för ner här i sättna halvlek. AP 8-3-1 mot KAI. Och AP har frispark som ska takas från Holmanen framför Brosteinen. Det är Grein Stenberg. Sänder bollen fram efter höger med in. Simon Hansen snärar vi har någon in Brostein Jokawi. Här kommer Ahmed Mujdragic ska sända bollen fram till Jalkrum med kvante men räcker han inte och bollen för ut och så är inkast Labe. AP har inkast om halva Jokawi halvan i höger med igen och halvt jag till Dion som tar det till Simon Hansen. Så kommer Kajan i mitten. Jan Spjartaløy och Majova Ali. Ahmed Mujdragic. Där är det framför Ekna Brostai vid botten. Reka vid botten fram efter botten. Startar Naka Miskais och Ekna i halv vid någon. Kajarner. Majova Ali häver han. Till Ahmed Mujdragic. Narskas Mine. Sänder så botten fram efter botten. Potläskar Ferran. Och så skjuter han mot målen men om man fyller och målspark i Labe. Målspark till AB. Ja, han tar en skiva och säger att Abjørn tar. Ja. Ja, tar tackas så ska till och tar för så länge en domare skriver av det. Det så långt jätter det tar det. Här var ju en gåva så över. Ja, så skulle det komma i färg alla upp. Jan Spjartaløy och Jalkrum efter spelar väl samman men så kommer Karnelsen i mitten, vinner bollen och han värjer bollen väl läsne och ändå ner att han får frispark. Barur Olsen ska skjuta frispark.
Och bollen vi sänder fram till Danny Söyle och han fixat att roms backlinjerna och så ser det fixt och ja men här var återvant i affären och lite två spelare han Annar Danny Söyle och hinner man jobba alla och ja ta bästa samman där det var kördan. Men gott fräckt han. Ja. Och Lorena spelar på tvårs men Christian för fotboll att ja men det var inte halt inte näkar av det var akkurat här som man att spela. Så samman som vara vi in här men jag trycker inte han är rätt alltså. Men alla har nog finnst något detta ner i axlarna och ta Jordan Eisen i Ronavik ta har han nästan trubbel över att det sam. Ja, AP spelar för Lövnon men så lunch skala lugga som fär synte på sig så ja så då trubbel alltså vi så stövan ner som nu så är så är skala till mycket stund framför alltså. Ja. Och så han vi tar så få tror här så 60 månader. Så ska skall inte stiga ha träd och AB ska ha fått lurtöke. Och tar bara Disney är inte nämmer till andra är med NSOI mine här ut Arjon och hin är gott med watching. Så det är hör betingelser. Ja. Men sättningen hiven i grejer ofta är det som näka som hjälper på stövna. Det är bara en sättning till att vinna så. Att här att man börjar huxa om att vi kanske kunna göra en här eller vi kunde få ett steg här och försälja så. Nu när barskan och så bara ja, det är ofta lättare affär att lämna fotbollsstad till bara ett som täller till sig. Ja. Men tar spel under varvita folket här vet så inte men alltså tar det vara helt shot upp att under. Ja, det var så. Vi var inte körden hur så futjarliga det är här och Gustav ser ut så mata. Så vi står alltså ja, här är rätt för bakom så är runt helt i alla som man kom upp på den vägen. Det är halt en personlig hetta li här som AP häver här är för gott för en ny faktiskt alltid till man kommer där. Jag ser några dessa dem och TV flyr dessa där faktiskt vi funnit. Kvar vi alla på en passar spelar fram till Paulsläskar. Han skjuter och man är färran. Han går chans till kvar nu. Det är så valt att görs men jag vet inte om Löjkan har också skulle ha sagt att de flesta vill ju spela i F om tar färre här så och det var inte så där. Ja, här är ju alltså nog snackar spelet. Jag hade så mycket trutchar ordentligt arbete här av Atlantan. Inte där. Bröderna Stenberg och Dion Split. Och Dion ju. Ja, här är det såna som är kommer från Örnfällen och till kanske inte stå att lugga ner kvar. Nej, man. Ja, och så är det stöve här Kai Malmören är det center Kai Tours man säger och vi vet inte hur långt Kai spelar rätt. Han så man kanske. Ja, men jag också kan det sen börja ja, som Samuelsen, jag vet inte hur. Ja, jag vet inte han kanske har helt spela FO. Men så räknar vi med som Sören Samuelsen för nävan kan vi. Han är kommit att spela här och han blir här räknar vi. Och Dimitri var inte han i fjärde, så var det inte hur han helt där. Men om man tänker att vi ser i första stolt. Så Kai Atri alla pent där Brother Jack någon högre med kom in i Brostein och till Sörmont Kalse och så har han. Så han bara också, man vet inte vad står han till honom är han är ju här nu en 2 år och man fortsätter bara här fri och av och han är ju östen kommen upp om 30. Han är här om 30. Kan han göra man nu kommer barndomsfälla John upp i Framor där kommer vi när Richard Jackson han får här kanske. Bottnas spark till Kai och Boltenberg ska över pom. Boltenberg ska över pom och det var Sörmont Kalse alltid som stod igen mot Malmö men om man fyra. Ja, ska är när vi ju nästan alltså. Det tar lite här inne i Malmö på ordet av Malmö. Säg Jan minuter för när du sätter honom. Kan vi nog kött. Och här är 3-1 till APN mot Kai där ser Anche Mal kom i sätta halvlek än och ja, tog en arbete för AP och vi mot Kai har inkast Mr. Mayen Ara Kamilna och Isak tar det botten fram till Semir och han får inte frispark. Men det kunde vara en frispark men ja, det kunde vara. Då röstar jag Kai det blir mer och mer frustrerad. Så är som det gånger jag står. Det hände så. Ja, det blir irriterande ganska och kost och vad det allt kan hända. Ja. Ett mål till kvar så det blir öliga spännande. Ja. Men det kan bara komma att det tar 3 mål och nu är det åter i alla på. Jalkrum efter av vänstra manche lägger en 4 och Dimitri Jankovic lägger sig ner skallabollen ut där. Jakob Andreasson Ferran så är det Jalkrum efter och så ut till Isaksson som väl fram vid flatter för det och så skjuter han mot mål till Semir och återständer Heinstenberg här och Bjargar. Faktiskt är han pura läsran. Han skjuter allt för skött. Han kom gott lagt vatten bättre rätt så lagt han mål. Han var ju faktiskt inte fryrande.
Och Kajan vinner bollen Rätt stor chans. Ja, var han i alla fall. Jakob Andreasen spelar stått till Johannes Bjartalöj. Åter till Jakob Andreasen. Kaj har nästan allt fått ju upp i halvan. Och Isak Simonsen nu botten vänster med in. Så lyfter han botten fram med Brostein till Abbe. Åter Dimitri Jankovic. Skalla botten ut från. Så är det Ahmed Mujdragic Jokovi. Lyfter botten fram med Brostein till Abbe. Och här är Paul Fletskar. Hött under botten. Så kommer Sören Lakarnitsen kanske. Och så är det Barer Olsen. Han fär spatt bollen från sig framåt till Simon Hansen. Simon är höger med in. Och så spelar bollen in till Simon Samuelsen, åter till Simon Hansen. Och så prickar han bollen framåt till Dion Splitt. Han skjuter bara fram i. Goda chanser. Tar få och mentlan ekor så tar tror Simon Samuelsen, Simon Hansen och Dion Splitt. Tar tror nästan som lägger på akvariet här och tar få chanser på sig. Det är en rymlig god chans. Kanske syns bokst men ja, det är smått alla från Japan. Här är ju vandal läser. Nej, släkt inte vandal läser. Tar faktiskt spalt punkter tror jag framme. Ja, sätten i halvleker är att vara halvrundet. Han är gott väl halvrunden. Här är 20 minuter farner. Och så han är över halvrunden, ja. Och en ranchmal kommer jag trätt här i Disnon. Och i sätten i halvleken tror jag att är till AB mot KI. Och bollen är av KI i halven. Och det är Sörmont Kalsö som är han. I halvt det blir frispark till KI. Och det tar Mujdragic till Semir. Semir till Ahmed. Och här är ju Eknar i halv i botten. Bejob, Kajarner. Semir till Ahmed Mujdragic. Kommer fram Amina. Prickar han alltid till Semir. Och så höger med igen. Sörmont Karlsson. Långt fram. Heien Klackstein. Fram i högra vunchen. Attra backlinna. Inför det. Väl inför det. Jan Spartan skallar mot bollen, men här ständer Heien Stenberg. Man tar skallar ganska näka på då. Ja, han färger de flesta bollarna på då så. Eller ösen där kan ganska dåligt placera sig. Nu han står i mål nog Nekvar är runt nu. Han finns ju en Nekvar runt så han placerar sig väl. Det ser ju ut som Nekvar, men han är alla tunna rätta steg. Ja, och så är bollen kvar i halvan. Och Abjärn får han. Dion Splitt prickar han till Simon Hansen, åter till Dion och så läcker Semir ner färran, men så är det åter Ape. Patrik Johansen upp och så är han Orland Tijen och frispark till Ape. Ja. Frispark till Ape när 5 meter inne i AK i halvan mitt 4. Ja, och vi kan ska lycka ta det här frisparket så färdigt en runt för Barer Olsen sände bollen fram i Brostein och Isak Simonsen hade under bollen ut ur Brostein och så det Alkrum efter och så för KI att bygga upp till ett nytt allop. Sedan håller hålla igen 22 minuter farner och här är framvis 3-1 till AB mot KI. Låt oss så vita hur var det är ärsta. Så där. Appen som bygger upp. Danne Söyle. Och Dion Splitt. Välen 4. Majo Valli. Jalgrim Elter. Jan Spjartalöj till Isak Simonsen. Så det är Semir och Jalgrim. Hiver om. Abjärn får han. Patrik Johansen. Ups. Och så får han frispark efter. Och vi kan se att Stövan och Ugöte är 1-0 till Wujink mot TP och Tofton är HP 8-1-0 mot Björtstrus. Så rönner kvar i atter.
Så fram till Jalkrum efter. Nej, han är han inte. Ja. Alltså Kaj spelar faktiskt fina fotboll. Ja. Så redan spelar boll och ta men det manglar bara Lucas som tar sista att låta in så. Ja. Ja. Kanske skora in så i en layup ja. Ja. Ja, det är sista vi visste så var på 6:38 1-0 mot NSOI. Ups, och så åter. Så är det Jan Spjartal och Chakawi, centran fint i fötterna och Patricia Chaben. Så är Hansen över han. Hör mig. Briljerar här vid botten och så vill han fälter och domaren helt inte chans att frispark spela helt fram Kai i alla fall. Och så gångta ut i kött. Fugla 4 1-1 mellan UF och Skala. Patrik till Simon Hansen. Så vattrar linjevärjen. Hatta skilt i slättish. Då man frispark här var bestämt något allt. Att det var en linjevärjen som jag hade Kaj som klarslan utskjutning alltid. Ja. Jag hade det David Langård ska in, det var inte tar må säkert ta konkurrera väldigt lagar ut kanske och satsa mer. Vi kunde att Erik på 6:30 fram vi så att 1-0 mot den så. Det är ju omvart att räcka avsluts, ja. Ja, till Kvarnbart ja. Jag hade ändå så ju allt. Ja, Det var inte Jordan för. Ja. Så Kai att i alla fall Sarmonder kan så och så ja, och här är samma stövan Kai var ju alla uppe. Jalkrum efter en gång en chans men räcker inte bollen några. Nej, han är synter ute att balansera han lätte bollen färdig så Johannes pool öppnar målchans. Och vi då spalt då i 26 och en halv minut här i sättna halvlek och här är framvis 3-1 till AP mot Kai. Nu för tojen så spekliga kan gå undan Chaka. Det är knockout och igen efter men alltså tar mo så säger han börja på mål. Det är då så skulle jag ha tro så måste jag nog köra så. Ja. Där till helst det var tro och Bussier 2. Ja, och Abjörn är farlig på kontra. Alla vantar Mikkel på kontra och ja, och tar sända bollen väl in i bröststein så Kai nu och Malman kommer ut och nu var bollen så för bara Olsen till strax för bollen han räcker vi bollen helt om han i bröststein och häver han här. Och så läser han bollen från sig till Simon Samuelsson ska lägga en 4 men han drar ganska ut så lunch och Kajan kommer mitten och spelar sig ut ur bröststein och vid bollen. Patrik Johansen kör AP färran och bollen ändrar för foten och Sörmont i halvtid Chakawi. Och så är det Pottläskar framåter. Hein Klackstein släpper inom eller framvid genom motlagarna. Läser bollen färra till Semir till Isak. Isak är stadig vänstermägen. Han har 5 meter inne i AP halvna. Så är det Jalkrum efter. Søren Samuelsen är Urichen och någon spelar bollen från sig till Isak till Majova Ali till Jakob Andreasen. Jakob Andreasen att gör framåter och så för ja och så Helter Karin Nilsson. Ja, de har fått kort för där. Ja. Han har nötter att göra där. Annars kommer att en av andra Miklas över Kajarna. Det blir läser mamma nästan. Ja. Och Kaj för att skifta folk nu. Jalkrum efter för ut och in med David Langård. Ja, Bröds inte näcka på det framåt det spel jag tar en man för man här bara så. Nej. Vad det är ordentligt han. I just du hade var en rätt utskiftning. Gott nog Jalkrum finns ju gulorna på sjön men han går så en framrättare lägare som tar ut. Frispark. Jan Spjartal och skjuter bant vi så in nu. Gott skott. Ja, men hej nu stor. Han är nog Bjarka. Ja, han är där. Han är dock tydligt där. Han är stor nu. Ja. Här är det ett störst kvarter efter Ausner Desnon och
Her är tapp i händer Jakawi och tar här var för nej att få och mål, men ännu har de inte funnit här i sätten hålla jag har var. Ja, det var nära igen. Ja, det var nära vid nära för ja. Ja, men AB har haft den största. Det är inte snacka Ja, om. Det är alltid vi kan säga. Ja, så men Hansen, ja. Ja. Och så är det inte oj men som har spelat någon men och så är det Kai som att spela så väl i Jacknon och Isak Jacknon Mr. Main lägger flatt i för det och här kommer så Dimitri Jankovic och Per Rotta Borster och vad säger domaren? Det man sparkat la. Ja, det var också batalje mellan Sven Hansen och Alli. Och domaren vill ta sig av där. Jag vet inte kvart var och inte. Nej. För börja över och allt det. Sven Hansen börjar med en fantastisk tackling det kan sägas och Alli klitcher så ut efter honom och jag vet inte det halt inte så grönt pass. Att det var så. Näka så hade gått tack för snackade det rätt så hade punkt. Ja, det var punkt. Jag hade sett det här var så extra haltigt. Så är inkast till KI framalea Mr. Main och tar det tidigt in i Brostein Chan. Appen så för att Isak och Isak är backlinjen så syndrar han väl in 4 och Malmören Heistenberg han är trycker och loftar väl och häller bollen och detter vi någon och häver han. Ja, här inne spalt en rättliga gående stad. Det är hvis man ska välja när ganska till man att match måste vara annat. Det är utomot ja. Ja, det är utomot alltså. Han blir trycker och till så han spelar lätt ut John där Björgingarna och allt. Ja, onkel över fram ur gå. Och en färja över hållt av myndliga år alltså. Att det här skott men inte kort av vänster shape. Jo, Jakob. Ja, nämligen. Jakob Andreas. Och sen heter han Jakob. Så kvar att alla på pottfläskar räcker över bollen så för han kott och till Araka Brottstein och han vill fälter på utanför Brottstein så domaren. Jo. Frispark till kvar och en Seragovar stöve. Ja, det var nog gjort när han blev fällt. Annars har han säkert kommit skottstov. Ja, han finns ju raxter då alltså ränningen här. Ja, han var när vi har kommit gjort det goda skottstov. Och AP för att skifta folkgeisten nu. Och halt det är Jopen som ska in. Nej, hade Rasmus Stan Sørensen. Rasmus Stan Sørensen. Ja, och nummer 2 var väl vara för Simon Samuelsen. Simon Samuelsen, ja. Men det är kanske inte för en det här frispark ska ta. Du tar bojen frispark här. Det har ju varit klokast. Frispark är bant utanför Brostein, en halva meter utanför Brostein, nog så mitt för sent till höger och här stanta 2. Ja, han skjuter ut där. Ja. Jan Spjärstad lyssnar klar, han kan skjuta vid vänstra benet och Henrik Klackstein vid högra benet så får det så jag kör skjuter. Och Apicher mankar vi 4 spelare bant utanför måltagen. Så här är en möjlighet att KI så ska AP skifta ut. Simon Samuelsen ut och Rasmus Stan Sørensen in. Ja, så men det är raskare. Han har faktiskt valt att få in det. Han har vi ju näckorna av att alla spelare som AP har haft och till lot och raskare. Det är stadväck han har halsinan såna som gör sin porträtt stadväck så. Den är galej inte hade vär så när då. Nej. Så Henrik Klackstein skjuter inte. Jan Spjärstad skjuter och bollen ber i mankaren etla ja, så AP så jump bollen ner åter i Brostein in åter och Abjörn ska landa ut. Tur åter Brostein och Kajarne för efter honom och få inkast höger med in. Och så kommer länk från Simon ja. Han kastar länk. Vi tar när 13 minuter efter av vanliga like till här och Archon framvis tror jag att labbe och längt in och Stenberg uppe och loftar. Ja. Ja, nu stannar vi till såcha Oscar Chakoi, tar såcha center. Ja, Ivan det ut, ja, center med vånbrottner och ja. Det finns ju ett mål så kom Lövo i. Det är han så kan allt hända. Ja. Det är skönt att få 2 mål alltså. Och 2 mål så kan hjälpa och myndligt väl på som står ner alltså. Alltså ett steg här kommer öla väl ja. Absolut alltså. Absolut. Men det skulle 2 mål till. Har vi kommer här till. Och tog in för att gänga undan till 13 minuter efter att spela. Och AP är 8-3-1 mot KI. Och Buichinger är 8 vid 1 mål, 1-0 mot TP. Så här är det inte fastare än så. Nej, det kan nog inte vänta. Ja. Men från som man säger från Janne att det så inte ut med TP innan kan vi jobba på akkurat. Nej. Alles med sig. Det så som på börjar på nästa match av Buichinger som där jag. Ja. Och här är målspark till AP. Ja, det är god situation stöva nu 12 minuter efter som man har vant att man står ju att det var tror jag till Nej, till Arjamen. Nej, favor imenta sen rockning vi. Jo, men att det kommer vinna vi har med hopp i Gondadal så kommer det vinna hemma vad det Ja. Tandissen nu har sig gjort dem rättliga
Ja. Next shot solid. 8-9. Så det kvar jatter. Hen Klaxtan för strax vänstermen fotlar för Reka vid botten. Och så björ han av och han blev via Reka han skjuter men här färdas en Sören Samuelsson att han har någon jävna skarpan gång och han klarar att gott värspel. Ja, han leder bara Reka så får han in med kroppen och vinner bollen från. Ja, så blev målspark till AB. Så är det 11 minuter efter. Av vanliga lagtøy. Och AB är 8-3-1. Allt mål kommer för hållet. Det ser så gud att gå gängra som klass och Askarn bort. Nej, så att det är. Kom du åt så tog så samman röpte sånt. Det är ganska Givnaka ja. Kai Reiner efter Semir och bollen högre med till Sörmont. Och Sörmont räcker fram efter och här kommer resten en APR och lägger sig i mitten och till Nutchmauren Rasmus Dan Sørensen. Tacklar bollen är ute inkast till KI fram till Semir. Han har bollen fram i högra hotnen och här är så resten APR och så blir det inkast till KI. Och det inkast är 5 meter från hotnflashen och det blir nog 1000 långt från Sörmont till helt in under målet. Så kastar han så långt att hem Stenberg tar stoppar lofta bort. Ja, här kommer inkast inte så långt dessa för. Abjörn skalla bollen ut ur Brosteinen. Kajan på en åter sent han fram mot Brosteinen åter. Så det bara Olsen för fot mot bollen bollen 29 mine så där Abjörn som attla och där. Nej, det är sånt nej var här så Rasmus var nog så laser. Ja, kom till här. Så men han som har rakt en väl och Rasmus var färdig. Nu är 20 minuter efter det när det snön och KI har Richard mot Mörnon. Där är 18-4 vid 2 mål. 3-1 är AP8. Det var alltså Hållagstövan och hon är upprätt. Ja, nu är det akkurat fyllt så öle väl i på tammaten att ta man vill dra näck för som KI Lee 8 år. Alltså nu missar där som Stövan nu missar där första plats. Ja. Ja, han tar över ta näckva 8. En sån parta kap. Så då Isak Simonsen bryter Jack Mr. Mill lite väl för det. Och så är det åter Abjärner som Bjärka Stövne Jonas Stenberg var här och Bjärka Stövne men alltså Kajan dröv och tar röna men Abjärner standa väl och värja väl och så Kaj åter väl för det och Malmar nu var bollen Astaka laser Semi skjuter om han för det åter en chans. Ja, Kamal där alltså det är en 2 men Kajan tar inte chansen helt det där. Nej, tar här var några. Där har haft några chanser. Ja, chansen med sig kunde gått vi kommer vara Janlok. Ta kunde sagt hans alltså ett två döma. Men han har ju varit nog. Men det räcker så där målet. Inte no effektivt det där. 8,5 minuter efter av vanliga lagtøy och så älskas det om att AP Malmören drallar och tageran. Han drallar och vi vet att vi och vi skiljer han. Men vi skiljer isen kajarna att har åtalnast avskvarna. Det är nog en förträd när. Ja, så snällt ja. Här står man väl om så kajar och samma. Ja, vet man. Så där är en Klaxstein Jakawi, Paul Kletskar och så är det David Langard, Semir Hadzibulic, Sörmund Karlsson, Kai för fram vid Atlanfalche, lyfta bollen fram i Brostein, Tja Abbe, och bollen äntrar Tja Paul Kletskar nära han, och så en fyrjatter, är pura uppe mål, och Abjärner Bjarka Stövne vid Jeva Borstor och Hotna. Ja, jag har mycket vant att ligga Stövre, det ska bollen ska fettla på en klackskink ofta nu, så mål sen för fettla Arjamen tar på ruta Borstor. Ja. Till målen på nu alltså. Här då, till Vildalia Stöver. Ja. Och Hopna spark till KI. Bollen ligger ganska ut så lågt. Abjärn får spalt bollen ut ur Brosteinen. Kajan har vunnit åter. Sänder han in åter i Brostein. Här ständer Patrik Kalti Johansen. Hött under bollen. Så de har jobbat alla till Jakob Andreasen. Åter KI. Lägger bollen ut i högra söjen. Och Johan Spjartalli hade ju bollen. Vad gör han? Han sänder han in Brostein. Helt i normaltegn. Och här åter Dimitri Jankovic. Toucher sig till bollen. Och fär foten av han. Abjärn finns ju bollen av Vina. Så han när vi har fått det. Ja, han läser mamma. Så är vi ensamma där, ja. Så då Isak Jakovi och innan mina till Ahmed Mujdragic. Och han spelar bollen stått till Jakob Andreasen. Högre med in till Sörmund. Lägger bollen ner. Och så är det klart att få han en 4. Han räcker sig inte först. Så skjuter han mot Malmön och åter Hegen Stenberg. Han pura rollet. Pura rollet. Kontrollerar stövnen. Ja, har skott men han loftar och åttan näka hemp. Han hällde bollen. 6 minuter efter av dessen. AP8 tror jag ett mot KI. KI Reiner 8 och i halt. Jag söker att AP. Men strilte gånger är kommit i jöknen. Malmö här var värre. Men AP är värja väl. Och Malmö är drickver. Och tog en gång runt. Atter KI i Allope. Sörmunter till Jakob Andreasen.
Jakob sender bollen venstre med till Isak Simonsen. Och Isak lyfter bollen fram i Brostein. Pottfläskar touchar Jetson men Abjarne får akkurat ja och så där efter Kai Hein Klackstein snöder mot lägger bollen in i Brostein för så bollen att bränsle in i bollen och så sätter han in i Maltain och Abjarne får bollen borster. Och Kai han rör efter får fälla bollen och Isak och så är det Jakob Andreasen och så kommer Danny Söyle upp i mitten så ända bollen efter till Jan Spärtalöj så lyfter han bollen in i Brostein här ständer Hein Stenberg lever upp loftar och det är också stort lite haft en statistik eller upptällning och snack inlägg gör allt. Det är rattlarna. Ja. Det var väl. Det var ju skosnäck klass. Så är ja. Ja, ikke nek mål her i setna halvleitje. Her er Antje og Arjon og onkeren Ørendis det kanskje heller Antje komme. Og nu færa minuttene fakkast. Her er og Jeg heldur bare 2 mål kom sånn Lars. Ja. 8 i Gundadal og 8 og ja, 1 kom i godt, ja. I godt. Ja. Her er går 5 minutter etter av vanlige legetøy og så blir det kanskje synder lagt av træt. Men altså nu færa standa at jeg at klara den. Så skal det være akkurat så som i Champions League-finalen jeg sinne tar Manchester United fick 2 mål mot Rentan Lockshowret och nu fackast något när det står om. Som sagt 5 minuter är efter nu och AP är 8-3-1. Och AP har bollen och tar pitcha pent upp här och Danne Söyle sänder bollen fram till Atlanten till Dion Split. Han manglar lite ju men kan gärna fänga han efter. En Klackstein här han. Hein är nog så lovlig så han kommer att han faktiskt vill få in också är sönder ja. Ja. Det han har halskurjak mål. Kvar har inkast. Mr. Mayen och Eknar Halve, men så säger domaren att här var omkast. Ja. Nu hukte inte akkurat ett stövne men. Det var kanske man jobbar aldrig som inte kastar i rätt in. Det ska man ombarta sen då. Ja, inkast är en parstras av fotboll. Schalt inte fotboll till det drejer sig om så kan man då kasta in. Ja. Och Abjörn Jean det tar här var omkans skont att ta till inkastet. Men nu tar det så. Och bollen är ju Simon Hansen och han missar den ut av vatten och han får inte frispark och så är det inkast till Kvavi. Och det inkastet ska takas till och Isak framme Amina till Semir tar bollen väl ner och så blir han fältare som Harley och för frispark här Amina Mr. Main. 4 minuter efter. Framvis. Det ser minst rätt så kan stå en gott bli nog så spännande halt om bronsplats ja. Hvis vi 60 vinner där så är det som man tror att det så vi ser minst rätt. Ja. I månaden är 60. Frispark är till KOI. Här var Jan Spärtalöj eller bara Sörmon Kalsö fälter. Och frispark är en 5 meter utanför brösthöjden så Abbe ute i högre söje. Ja, nu må det være. Hvis Kai skal få en mål, så måtte akkurat hente nu. Nu har det efter en deballstøver som har kunnet regne å få gagnut bedre enn der har gagnut deballstøver. Her fører fram vi Øtlund Falche inn i brøsttegn til Abbe. Og her kommer det. Lagt inn 4, og så bolten leiser inn i brøsttegnen. Kai er her vann. Semir halvtid, sender vi gjøre. Og så er skott, og så er pottflæsker her. Atra backlinna, ut fra atratter. Og hva det henter så? Och så där Majova Alli så lyfter han bollen in 4 åter och bollen ska lägga upp i Argauras ligan närmast. Ja, då långt rönnas nyttan men står en Patrick eller vad det var alltid står helt att stryka ner ja. Ja, att man vill stå över. Nej, vad man vill stå över att när vi har KF fick mål men tar gång det är som kanta heter här målet så att ta få inte bollen i jöknan. Det har nekvar runt nu. Nekvar närgångande runt. Ja. Det ser ut som heter är inte där i Chicago. Där har några få minuter att bryta till uppfattarna. Nu är det bara 2,5 minuter efter av vanliga lagtøy. AP en 8-3-1. KOI Aloppe. Støv og til Aloppe. Så fram av högra vång. Sörmund Kalsö. Räker in efter vid bollen. Steggar av. Udeborg efter. Abjörn kommer i mitten till Rasmus Dan Sørensen. Han lägger sig och kröjer bollen av natter. Och vinner han den här tvåtisten. Han väl kommer jag tror efter. Då tackling där Sörmund. Jag missar bollen först och så en bra tackling. Mujdragic fram efter till David Lankart. Till Jakob Andreasen. Till Sörmund Kalsö. Och åter till Mujdragic. Och Kajarne spelar vi Ötlund har alla spelarna i alloppen och AP halvene. Ingen Klackstein instrument. Så sätter han fyra åter efter. Och så lyfter han väl in 4. Och först kallar det här Abjarne första bollen. Så Isak ner till Kvanja och så åter en Abjar som tvåter sig fram. Vi hade nog 4. Nu skulle bara räcka Simon så han halv. Och så är Simon Hansen och Eliane Fröjer. Här en mot en. Han är ju skjuta som man så men han kan dribbla någon. Han räker Narskas posta någon men tablo så crushar där bollen från. Ja, tablo för Nekvar. Han är fruktrös han runt Nekvar meter. Han vill raskare över. 2,5 minuter. Eller 1,5 minuter efter att spela. Jag alltid han grämmer som kramp på barnbarn. Ja. Och Abbe ska skifta fot.
Gita där så men kommer ut. Johan Sprattalöj ständer klar att komma in. Ja, Johan Sprattalöj sänder bollen till Hein Klackstein och ger det till Isak Simonsen. Och han kvätter Isak. Björn av här så inne räcker så och en motlagare vinner så bollen åter. Men Abjarne får han. Abjarne vinner hentan här tvådisten och så för att här framåter. Nu rockar vi att nu fer Lucas som tryckvinn Chaka-lagaren och har ett för ettna så det att slackna. Nu är 1 minut efter av vanliga lagtöj och här är 2 mål månader. Och AB skiftar folk ut för Dan och Söyle och inkommer Jobben Drangastein. Ja, det var en rättla skuffa av David Klaxen kom här. Ja. Kan vi så vara. Nu för Washington. Och ska nu börja affära nu har det snä. Rösast. Och men ja, så det var märkvärdigt det stod. ja, det man säger. Ja, alltså det är inte tacka sig att jag har ju klostra bättre fotbollsliga. Ja, det kan man inte säga något. Det är liksom 18 för till ja. Ja. Så ska det först vara, ja. Så ständer fotboll, ja. Ja. Det har vi måste skora mål. Ja. Det är inte liv väl för jag kan ju det har gjort mål. Nej. Men det är uppenbart effektivt tar av inte mål. Tar var klarare det förra halvlek och fick 3 mål bort ur Little och Ankon. Och nu är det bara några sekunder efter av sen distans så för att så check det ständer av Shelton och så för att komma upp nu. Vi minuter som lagt det vara trät. Trutcher minuter vara lagt det trät. Så nu ska K och i allvarliga kvicka sig om det skulle få men nej det är mest som ogörligt nu men får det ett mål så kan det bli spännande. Och Isak sänder botten 4 men det var Roman 4 och 18 4. Så kommer en halv minut där mål. Ja, så kommer kraften en halv minut här. Målspark till Abbe. Men man kan inte ta några för Abbe är någon säger att har arbetat halt över myndla neck och tar över och salja rascher och lagt neck för jag får tror stegen. Det kan man säga. Ja. Men går han också runt oss där. Ja, och så blir frispark till Abbe. Jag haltar om att jobba alla som kort Simon Hansen och Karl. Ja, Jobben Drengarsson kom in för Dan och Söyle, ja. Ja, det har alltid varit. Jag ska bara Olsen ta kan. Dan är ju så starkast som mannen och största mannen men han runt näkva meter där det har sig så han är rask. Så fär K i botten av Abbe, men tar missan åter. Så är ja. Ja. Bara 1-0, det var kanske inte alltså man är kanske rocknar vi att ha fick mer än 1 mål, men 1 är nog. Ja, det tror jag. Det som täller, det tror jag. Ja. Och vi som också kanske mannen som TP att brukte några lökar så kan man undra att det blir bara blir 8 men som vi har skilta folk här eller Hamilton här så det nog vi får nu 2-0 sen för att TP har chans. Och AB har frispark. Högre med en. Det är en split väl en 4 och Baltrum ska upp på loft och ut ur Brostheinon och ändar åter så det är alltid ett läge Hein Klackstein och han fär tämligen misslyckas Jonon så läs att det blir inkast till AB. Nej, heter August. AB skiftar mer av folk och till kanske bara ja, jag vet inte. 20 kommer down det är Titor Olsen som ska in. Tar första 2 minuterna. Det var ju 30 minuter lagt att säga att det var kanske bara 1 minut. Ja, och så Hansen kommer ut. Han är väl trött. Han är så raskare. Ja. Som ung kommer in. Ja. Möjligt inte med det första för han är det bästa in att han kommer in i av formula stolpen. Cykel första för kanske. Ja. Ja. Och så är inkastet färden, kör Abben. Och tända vi målspark till KV. Ja. Ja, 30 minuter var lagt att det hade spark. Ja, de hade. Okej. 30 minuter var lagt att säga tar färden nu för jag löte. Jag tar erfaren. Det är ungefär så. Upp kan man säga lever väl ja, visst sälja visst ju UFA vann men här var Jan Lager på plats. Här är Jan Lager en gossver, ja. Ja. Och här kommer inte på sjuren som hade sparken. Det blev inkast nu till KV. Så att men alltså här så 30 minuter tar erfaren så jag vant att det blir kvar jag löte att han brukslar. Så till Eika Toy som vi nu spelar. Och Askorn är erfaren. Knäcker erfaren. Ja, så var det gjort här. Och vi skulle göra en kött och Hesson sen så vi kommer in efter helt kött men alltså det blev
tror jag till AP mot KU. Och vi tar fick ett nytt åttal kunde vi så säga. Men tack du bara iver för först Maria så kommer vi åter med något. Och så kunde vi bara tacka för åkken här och strömmen on. Och vi kunde se att här att Boichinger är nytt åttal tar vunnit 8-0 TP och här vann AP 3-1 av KU. Och det blev 1-1 och Fokla för mellan UIF och Skalan. Och på 36 vi vara 8-2-0 mot NSOI. Och han är så vi kan gå ut för AP vinner testen och så vi visste att Tofton så var HP 8. Jag hade var lyot alltid. Ja. Jag hade var lyot Tofton. Och lyot Tofton, ja. Så tackar vi för Jokon här och Archon. Tror jag att lappen.